Ja, men. Men så trevligt. Då tycker jag... Jag är redo. Co-pilot redo. Ja, jag kollar kartan här. Fundera på vart vi ska åka för att det ska vara en chans att överleva. Liksom. Ah, kör flygfältet. Flygfältet borde inte ha allt för tung... De har bara massa AAA. Nej, de har triple flygfältet borde vara flygfältet har jäkligt mycket triple A, men det är luftvärn vi kan rå på. Det är inte lätt luftvärn överhuvudtaget, så jag skulle föreslå heading 327 för 18. Ja. Så loss. Så, då har du raketer armed, raketer på en, sådär. Och sen så ska vi också se till att du har flares och chaff en, de är också armed. Så ja, då är du klar för handling. Oerhörligt. Jo då, jag kan hoppa in som... Jag kan skifta mellan co-pilot och right gunner vid behov. Ja, det var inga problem att hoppa mellan glutton. Eller... Ja. Okej, men då får du ta hand om kulsprutorna på sidorna så tar jag fram och kulsprutorna där fram helt enkelt. Ja, det kan vi göra. Det är bra. Man vet ju aldrig. Det kan ju stänka. Ja, men precis. Det är inget irriterande alls. Jag stänger av dem. Perfekt. Vem designade det här egentligen? Vindrutetorkare vet visst. Torkarna på Volvo PV och grejer. Man måste stänga av dem rätt tid. Liksom. Så det är PV och Huey. Låt oss göra det här flax stolt. Vad är det jag missar? Apropå det förresten så lekte jag Black Hawk med den här igår. Det klarar den inte kan jag ju säga. Vilken sorts Black Hawk lekte du? Ja men kraftiga inbromsningar och byta riktning och kasta runt och sånt där. Propellen lossnar ganska lätt. Ja så alltså, helikopter är i ett släkte för sig så. Men jag måste erkänna att du har fått hang om hur man flyger en helikopter rätt fort. Mycket snabbare än vad jag fick det i alla fall. Jag önskar att jag hade pedaler, då hade det varit lite lättare. Men... Alltså jag hade en flottel tidigare där jag inte hade pedaler utan jag hade rodren på tummen. Eller rodren på pekfingret. Det gjorde det hela mycket lättare. Ja. Men jag har också börjat titta efter pedaler. Jag, alltså, med tanke på allt ryskt jag flyger så vill jag börja ha det om inte annat bara för att det ska bli lättare att taxa med de planen. Då kan man köra left brake, right brake istället.
Är du på höger sidan nu, Skipper? Jag sitter på höger, men jag kan hoppa där. Nej, jag tror höger blir ganska bra. Flygfältet borde komma här alldeles snart. Yes. Switching to targeting computer. Beep, pop, pop, pop. Det var många som ville vara med. Inte alls. Okej, okay. Vilka är Colt 1-1 och varför har jag glömt att ställa in? Ah, ja. Jag ska ta en titt och se varför finns en Allied Flight i luften. Aha. Det kan ju vara, ja. Nej, vi fick en automatisk Allied Flight, men det finns ingenting i luften. Det var lite... Alltså himlen är blå, men ändå kommer det regna. Inte det lite märkligt? Vill du ha tillbaka vindrutetorkarna? Det kan vara en multi-crew bug. Att eftersom jag inte flyger den här så rapporterar den in. Men jag kan trycka och typ så här, försöka hitta targets på något jävla vis. Ja, den var den. Ja, för när du trycker på den, då får jag upp en automatiserad rapport om vart målen finns. Mm. Så jag tror att det är en bugg. Att den tror att du är AI helt enkelt. Och att AI:n rapporterar in. För om jag nu kollar vårt call sign, ja, då är vi code 1-1. Ja, okej. Och det finns bara en code 1-1 på hela servern. Och det är vi. Det är därför att jag var förr eller senare blev för lat för att se till att... Min första tanke var att alla skulle ha unika anropssignaler. Ja, ett flygfält, bara klockan ett. Kvitteras. Vi borde ha en luftvärnsställning mot havet till också. Jag håller på med den. Och nu ser jag lite... Wow! Hoppa! Black Hole down! Black Hole down! You have control. Shooter has control. Jag väntar lite. Sen är jag med och sen. Ja. Så med så har jag med på. VTS. Men det hade uppenbarligen inte slagit på raketen åt mig, men jag fixade det. Ja. Ökar RPM något och skönt. Det regn, vi ordnar det. Där fick något förbi oss. Jep. Vad är det då? Måltavla. Det är pagan. Sätt en F-18. Ska vi flyga formation, pagan? Ja. Ja. Vi går max, han går minst. Jag tror fan han stålar innan han kan köra formation med oss. Det är bra att med Spitfire jag har testat. Fast F-18 kan ju flyga jättelångsamt med Super Alpha. Det är inte många av dem som kan. Okej, målprioritering flygfältet är luftvärn, sekundärt är flightlinen. Flightline, är det vad som står på plattan? Stämmer bra det. Inte ens. Ja, nu kommer den där slöfocken tillbaka. Ta över rodret. Okej. Okay. Så. Vänta. Nej,
Du sprängde så jag gör fönster på oss. Nej, det var inte jag. Det var... Jag trodde det var Pagan! Blev ni skadade av det där? Ja, det blev vi. Seriöst, vi har en väldigt... Vi har en skadad helikopter nu. Jag tänkte bara... Och någonting skjuter på oss. Hoppa in i helikoptern, Pagan. Jag tror seriöst att jag är död. Va? Ja, jag tror jag är död efter explosionen, för jag kan inte byta plats heller. Åh, jävlar vad ni är skadade, det är jag. Vad vingligt igår. Jag vet. Vems fel är det då? Om jag får fråga. Nej, alltså, jag tror jag är död. Ska vi ha... Vi behöver en skytt till. Kan någon hoppa in på sista skyttplatsen då? Nej, jag ska bara droppa mig. Jag kan hoppa in där annars. För jag är ju vid liv. Kolla om du kan hoppa in där och respawna på det. Jag ska bara... Så och... Så, nu. Yes, jag måste bara... Sådär. Ja. Nej, co-pilot är inte alls död. Utan... Ja. Men ni kan ju sitta som gunners, så... Ja. Jag ser gunner och redo för attack. Kvitteras. Höger är redo. För mig ser co-pilot ut att vara död. De där var väldigt hemska för mig. Så, då såg det raket fram. Glad att man har drag eyes så man kan titta ut åtminstone. Ja. Så, då antar jag har tid att äta min macka. Vill du ha biscuit som callsign? Nej, men... Du vet, ni tar med stream. Jag vann och åt en macka. Oroa dig inte, du är inte närheten av att få biscuits och callsign. Det är inte det jag oroar mig. Jag vet exakt vad ni oroar er för. Ja, du nu vet du det. Vad oroar vi oss över? Är det för puff? Det är i alla fall mer roliga callsigns. Jag tror vi har en mirage klockan 12 där som stiger högt. Ja, det hörs. Flygfältet är klockan 12 precis efter byggelsen. BTS. Om du vill kan du ju placera helikoptern mellan... Vad är det? Jag behöver göra en annan sak först. Ja, jag hoppar in och flera. Jag kan fan inte stänga av dem. Det får vara det där. Välkommen in i förlorarbussen. Tack. Nu skjuter de på oss. Du får ha co-pilot, så du har skytten. Jag är inte co-pilot. Jag sa inte biscuit. Skjut inte i onödan. Skjut bara om du ser en måltavla. Det där var ett krigsbrott. Skjuter på civilbefolkningen. Och jag vet, jag skjuter mot det jag vet. Ett mål. Biscuit, på andra sidan, barnsidan, så finns det en... Jag ser luftvärnskanonen klockan 12. Det är just det jag gick på med mörsen, såklart jag vet vad det är. Armed... Varför? Där har vi. Så, nu ska vi ha raketer. Wow! Jag tror skjuter jag bättre än Cobra, så ska jag göra det här egentligen. Nej, alltså raketerna är mitt, det är alltid pilotens jobb. Jag vet. Klockan 12, den är fortfarande aktiv. Klockan 12! Jag försöker rida. Vi träffade! Vänta, varför har circuit control helt plötsligt? Ja, jag vet inte. Men jag kan inte.
Vänta, jag kan... Så, belay that, jag kan fortfarande flyga. Jag försöker sätta ner henne. Om du tycker skleta på dig. Båda piloterna ser döda ut. Vi är väldigt döda, det är därför. Ja, kom igen! Jag har förlorat all kontroll. Vi kraschar, Jag tar över den. Trodde jag.